återstår det en minut av. På något sätt brukar det vara så att han är som... Oj, vilket bra slut ifrån Hedskoll! Inte det hårdaste, men väl placerat där. Det är 2-0 Kalmarsund. Små detaljer som blir stora i utfallet. Röntlint. Och där sitter ribba in! Malmström. Haglund, och vilket tryck i det skottet! Två mot ett läge här. Malmström bort mot en ensam springande Forsman Eklund. Och det är 5-0 Kalmarsund. Åström trampar och så hänger man med Sven Larsson, och den bollen är inne. AIK har gjort sin första mål i matchen och Axel Larsson är målskytten. Vad slarvigt, och då är det powerplay mål men det är en bjudning som Stjernberg får. Larsson. Andersson, ett välpasserat avslut. Inte ta sig förbi Bolander, får ändå fram bollen. Här nytt skap, och vilken räddning ifrån Edivon. Han håller AIK kvar i matchen just nu, fram till Stern. För då gör Dahl mål, fram till 2-7. Den här bollen kommer jag plocka, vilket han inte gjorde. Upptäckte det ganska sent. Haglund. Nilsson, och så är det mål framför, och då har vi matchens första tvåmålsskytt i form av Forsman Eklund. Han är då, han sitter i krysset nästan, han bara ribbar in. Det är från Jesper Andersson. Stjernberg. Och han får faktiskt in den, Stjernberg, på stolpen, den första. Åström. Härnegran. Snabbt ut här från Björkström. Mycket bra gjort. Röntlint. Nu är det öppet mål för Wettergren. Och då är det tvåsiffrigt i Solnahallen. Det är poängen som AIK måste hamna före de andra lagen med, helt enkelt. Åström. Haglund, och då är det elfte målet för Kalmarsund. Stjernberg. Stjernberg, med stolpen och in. Åström, Stefansson. Han läser det där snabbt, Bending. Stefansson nu då! Ja, då kommer målet ifrån Stefansson. Och det är powerplay mål AIK. Malmström ska bli målskytt nu då. Nu blir han målskytt.